Ja, eller spalte du med Madeline och Chakai från 1991. Hur ska han vara det? Det var bara 8 år gammal. Så att du kanske inte har sett där hur snäga särskilt kan du ha under? Ja, jag har hört att jag gjorde Lucas Witt, ta var en av hemset. Det var en grundspelare som spelade. Jag lugade väck där för mig där. Och flera av dem spelade ända det. Allan och Jan tar spela in och jag har suttit så att det är ju allt för som det är att då är det väl spela. Okej, man sa att orkan inte kontan ända men jag tar runt så väl det. Och ett Lars Nagge det. Ja, alltså när så att jag kostar frihet till att spela. Och då är det väl spela stort konventionsspel och det hade vi gått lära något om det allt. Tack och stämning runt om vattnet. Ja, det har stått spel det var en kvartsärligt och det var näck folk och jo det har stått spel. Hej du några förnämelse jag kommer folk till vi i vattnet. Nej, utan vattnet. Jag har helt gjort. Det har vi det gjort. Nej fan. Så kan nästa kvarts till kan. Det är Witchinger om en vecka. Det är gott. Och vi är nere i det 24 för. Nej, släck. Vi är färdiga för vinna det har säkert. Ja, men det först ser det då finns jag. Ja, det först ser det finns jag. Och jag hoppas att det börjar Jack. Nu ska vi komma i.